Hej och välkommen tillbaka. Det är Nick Agria. Jag ska gå igenom, eller börja med kapitel 5 i matematik 1a. Det handlar om geometri. När jag introducerar ett nytt kapitel så brukar jag prata om centralt innehåll. Alltså vad vill Skolverket att ni ska lära er? Att vad vill Skolverket att jag måste lära er. Så brukar jag göra med mina elever i alla fall. Så säger jag, står så här. Centralt innehåll. Geometriska begrepp, till exempel längd, area, volym och skala. Så det här är inte första gången ni har hört om detta. Men kanske lite fördjupning där. Metoder för mätning och beräkning av arior och volymer. Särskilt begränsningsarea då. Enheter, enhetsbyten och behandling av mätetal. Särskilt de, jag tänker de som går i handels och vård och en till el och energi och bygg och anläggning då. Så de behöver verkligen veta om enhetsbyten och enheter. Alltså om längd, area och volym. Matematiska begrepp och metoder och situationer kopplade till karaktärsämnena. Det är den som skiljer er då, den sista punkten är. Det beror på vilken program du går. Okej? Om du går till vård och omsorg, i vård och omsorg så pratar vi mer om mediciner till exempel. Okej? Vi börjar med omkrets och area, eller omkrets och area av rektangel och triangel. Vi ska definiera vad den är en omkrets. Okay? Omkrets i figur A och B är omkretsens summan av sidornas längder. Så från den punkten till den punkten, till den punkten, till den punkten och tillbaka. Okej? Okay? Jag skulle göra så. Så. Omkretsen till den brukar vi säga O. Då har vi 4. Och därmed 2. Och därmed 4. Och därmed 2 igen. Eller 2 fyror. Alltså 2 fyror. Och därmed 2 tvåor. Brukar man skriva så. 8 plus 4. Då är det 12. Okej, den här kanske, om ni tänker så, lite svårare på det sättet. Så har vi ett där och ett där och ett där. Så har vi 3 redan och kretsen är lika med 3. Så, sen har vi 3 där och där med 3. Sen har vi också 3 där och där med 3. Den här. Okej, okay. Och sen har vi 3 där igen. Så är det 12. Vi ska definiera arean nu. Arean säger arean är storleken på ett område eller en yta. Då pratar vi inte mer om sidorna. Vi pratar om vad som är inuti figuren. Okej, okay. Oftast skriver man. Ja, just det. Här är det längd bara. Men när man pratar om yta så det ska vara area enhet. Alltså vilken enhet som finns. Till exempel i den här första figuren. Arean på den. Area av A. Ser vi. Så räknar man alla den här. Den här är en kvadratcentimeter. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så har vi 8 kvadratcentimeter. I arean på B, figur B, så har vi 1, 2, 3 och sen 4, 5, 6. Så har vi 6 kvadratcentimeter. Kom ihåg att när vi skriver med area, nu skriver vi hela tiden med kvadrat.
kvadratcentimeter, kvadratmillimeter, kvadratdecimeter, kvadratmeter, kvadratkilometer. Det finns en till speciellt som heter hektar. Ni kommer att lära om detta lite senare. Okej? En av de uppgifterna där. Däremot när man pratar om omkretsen så pratar man bara om längden. Alltså centimeter, millimeter, decimeter, meter, kilometer. Finns också en väldigt speciell i Sverige som heter mil. Har ingenting att göra med det engelska miles. Men det är 10 kilometer och det är en mil. Så vi går vidare. Formler för omkrets och area. Så rektangel för en rektangel. Så har vi omkretsen. 2 multiplicerar med b. Varför det? Därför det finns 2 stycken b där. Och sen adderar med 2 stycken h. Arean är hela tiden basen multiplicerar med höjden. Längden multiplicerar med bredden. Så kanske bredden där. På grundskolan kanske ni har lärt dig längden av multiplicera med bredden. Eller basen gånger med höjden. En kvadrat är väldigt speciellt. Parallelogram. Rektangel är en parallelogram. Också kvadrat. Väldigt speciellt. Därför att alla sidor är lika långa. Så omkretsen är. Vi räknar bara 1, 2. Det finns en till där. 3, 4. Det är därför vi fick 4 multiplicera med a. Okej, därför är de lika långa. Och arean, istället att vi skriver basen gånger höjden, det går bra också att skriva så. Men då skriver man a multiplicerar med a eller a upphöjt till 2. Okej. Triangel är lite svårare att hantera på något sätt. Omkretsen är a, b plus c, a plus b plus c. Alltså a plus b plus c. Men arean har ingenting att göra med sidorna. Den som är viktigast bara är basen, alltså b där. Multiplicerar med höjden, dividerar med 2. Varför det? Därför att om jag ska rita en triangel där, eller rektangel, så ser jag att den här är lika med den och den där är lika med den. Då blir det bara hälften då egentligen. Det är därför vi delar med 2. Den som är viktigt att ni måste först då här är höjden. Det kan se ut så här. Det är många som har lite problem med den här. Okej. Så det här är vår rektangel. Nej, förlåt, triangel. Men var är höjden? Så man ska skriva höjden istället. Som är 90 grader mot basen. Så här är höjden. Men sen eleverna börjar. Det här är basen gånger höjden. Eleverna börjar skriva den här som är höjden av basen också. Det får man inte göra. När man räknar arean på en figur. Vi räknar bara den som är figuren. Alltså bara den här figuren. Basen gånger höjden. Varför höjden? Höjden måste vara 90 grader mot basen från den högsta punkten. Så det spelar ingen roll hur den ser ut. Leta efter den högsta punkten. Gör en rak mot basen. Då har ni den höjden. Det finns 3 viktiga trianglar som ni kommer att använda mycket i den här kursen. Rättvinklig. Ser ut så här. Det måste finnas den där. Det betyder att det är 90 grader. Om det finns ingen sån så antar inte att det är 90 grader. Antar att det inte är 90 grader istället. Så även om det ser ut som 90 grader, anta inte det så länge det finns ingen kvadrat där inuti. Likbent är samma som din ben. De är lika långa, dina ben. Hoppas vi är de lika långa. Och då även de basvinklarna är lika stora. En liksidig, den säger sig själv, alla sidor är lika långa där för att även deras
vinklar är lika stora. Det är viktigt. Okay, ska vi titta på några exempel här nu då. Beräkna terrängens omkrets. Så omkretsen. Och så bara, vi pratar om centimeter, så har vi 5,0. Addera med 3,0. Addera 4,0. Det spelar ingen roll var du börjar. Det är addition, så har vi samma svar. Ordningen är inte lika viktig. Och det är det 12,0 centimeter. Area med AC som bas. Alltså AC som är bas. Okej. Okay. Då har vi area som AC som är bas. Så har vi basen. Multiplicerar med höjden, dividerar med 2. Basen är 5,0. Och höjden är 2,4. Dividerar med 2. Så har vi 5,0. Multiplicerar med 2,1. Nej, 1,2. Det var fel där. 2,4 dividerar med 2. Om jag dividerar direkt den här, då får jag 1,2. Så har jag 6,0. Den här gången det är kvadratcentimeter. Nu ska vi ha area BC som bas. Så area BC som är bas. Vi fortfarande har basen gånger höjden dividerar med 2. Ser ni att den här är 90 grader redan. 90 grader. Så ser det ut så här nu. Den här är 3. Den här är 4. Så länge den här är 90 grader nu. Då kan vi använda den här som är höjden. Så vår bas är 3,0. Multiplicerar med höjden är 4,0. 0, inte 4 gånger 0. Dividerar med 2. Så har vi 12,0. Dividerar med 2. Så har vi också 6,0. Vad vill de visa här är att det spelar ingen roll vad använder ni för höjden och basen så länge det är inom den här triangeln. Därför att det är fortfarande hälften. Om man gör en stort rektangel. Så det är fortfarande hälften av den här. Ja. Det är lite kanske svårt att förstå den där C-delen. Okej, nästa. Vad säger den här? Beräkna vardagsrummets golvyta. Så har vi två figurer. Den här figuren nu då heter sammansatta figurer. Då har vi två figurer. En som heter triangel och en som heter rektangel. Så triangel har vi basen gånger höjden, dividerar med 2. Det ligger basen är 3,0. Multiplicerar med 1,2, dividerar med 2. Så har vi 3,0. Multiplicerar med, om vi dividerar den här, då får vi 0,6. Så har vi 18 med en decimal, 1,8. Kvadratmeter är det. Nej, inte centimeter. Meter. Och den rektangeln nu då har vi basen gånger höjden. Basen gånger höjden är lika med 6,0. Multiplicerar med 4,5. 6 gånger 4 är 24. Och hälften på 6 är 3. Så det måste vara 27. Kvadratmeter. Totalt ska det vara. Area nu totalt är 27. Och därmed 1,8. Är lika med 28,8 kvadratmeter. Eller 29 kvadratmeter. Ungefär i alla fall. Så jag stannar där. Jag går igenom alla uppgifterna i boken. Från 5 till 103. Framöver då. Så vi ses där.